Så då så ska vi träna så att du får en teknik till i verktygslådan och blir van med den här tekniken, binda samman. Och det var ju som vi sa, 2, 3 eller 4 slag binder vi samman till ett slag. Så det var ju 2 slag. Fast det var 3 i varje och de har 2 slagen som man binder samman så att man får uppfattningen av att... Det är ett slag. Alltså hastigheten när du slår med klubban är ganska hög så att det uppfattas nästan som ett slag fast det är 3. Så det är ju det som gör att det är ett slag, att det är en thai, att man binder samman slagen så att de här 3 slagen är upplevelsen av ett slag. Det är det som är thai. Så när du gör den här övningen så är det ju det du ska ha med dig, den känslan du ska ta med dig in i slaget när du tränar. Känns det här som ett slag? Bang, bang, bang. Gör tekniken och känn in hur det känns. Så bygger vi på verktygslådan. Ja, lycka till med övningen. Lycka till.